Lena Endres ånger som mamma, stöttas av barnen efter starka erkännandet. Jag var hemsk. Under söndagen hyllas Lena Endres stort i TV4s Vilket liv med René Nyberg. Bland annat dyker då hennes kära barn upp och berättar hur det varit att ha just Lena som mamma. Alla som har barn vet att det är något av det största som kan hända en. De dundrar in i ens liv och kärleken man känner till de små liven liknar ingenting annat, och den slår till direkt. Deras små fingrar och härliga barnskatt gör en varm om hjärtat, och på vad som känns en ögonblick så har de plötsligt hunnit bli vuxna. Lena Endres barn. För Lena Endres så har idag båda hennes älskade barn Rosanna, född 1990, och Edvin, född 1994, hunnit växa upp. Barnen har hon tillsammans med skådespelarkollegan Thomas Hansson, men 2012 valde paret att gå skilda vägar. Trots det så är de goda vänner, och när det var dags för Lena att hyllas i René Nybergs program, Vilket liv, var både Rosanna, Edvin och Thomas på plats. Då pratade de bland annat om hur fantastiskt det var att växa upp på Dramaten tillsammans med Lena och hennes kollegor. Jag var hemsk. När René Nyberg ställde frågan till barnen om hur det varit att ha Lena som mamma blir hon dock aningen generad. Jag får så dåligt samvete för jag var alltid borta på kvällarna, och jag hjälpte inte till med läxorna. Jag var hemsk, säger hon i programmet. Men även om det för henne finns en viss ånger, så förklarar barnen att de inte alls ser det på samma sätt. Nej, men fantastisk. Toppen verkligen, säger sonen Edvin tröstande efter att ha kramat om sin mamma. Fina orden om att ha Lena Endre som mamma. Istället är både Edvin och Rosanna stolta och tacksamma över sin mamma. Jag tror verkligen att det som jag har med mig mest från din personlighet är ärlighet, din uppriktighet. Att du alltid är väldigt ärlig mot dig själv, mot andra i din omdaning, att det har ju verkligen varit något att hålla fast i, säger Rosanna. Edvin förklarar också att han är glad över den fina relation som Lena och Thomas bibehållit genom alla år, trots att de inte längre är ett par. Jag skulle också vilja tillägga att det som jag är mest tacksam för är att de två har hållit ihop och varit så goda vänner. För det är inte alltid fallet i familjen som gör slut, säger han.